från och med nu. När ska du bädda med plast? När jag får oväntat besök. När du har kvalster var det väl tänkt som. Varför tvättar kvinnor av sminket innan de går och lägger sig? Därför att de är ärliga. För att inte få finnar hade väl vi tänkt oss. Vad är främsta orsaken till impotens? Det är att kvinnor tvättar av sig sminket innan man... Högt kolesterolvärde. Var bör du borsta om du har dålig andedräkt? Ja, då bör jag borsta längst bort i baren där det inte är så mycket människor. På tungan, Mikael. Vi ses där. Vi tycker att det är så jävla roligt.